Tjena allihopa, välkomna tillbaka till New Super Mario Bros. U Deluxe på kanalen Slash. Det är jag som är Danne. Och idag, innan vi fortsätter så här, så tänker jag, vi har fått jättemånga kommentarer som säger att jag måste faktiskt gå tillbaka här. För att precis som jag trodde, så var den här vägen hittad nere i Witch Way House här nere, tror jag det heter. Så tog jag den hemliga vägen. Men vi är inte ens klara med den här världen. Och det är till och med en värld till efter det som vi bara hoppat över. Så tydligen är det sån här hemlig väg i varje värld någonstans. Vilket jag tycker är jätteroligt att lägga in, men det var lite förvirrande. Men jag kommer ihåg någonting om det här. Vi sa det, att det som jag diskuterade att vi klarade av det här förut, var att jag tror att det var en till väg där med någon råttor eller någonting, men nu kommer jag inte riktigt ihåg, för det var att jag spelade in det. Men jag tänker att vi får försöka igen, tänker jag. Vi får hitta den vägen, för jag vill gå in och göra dem världen så vi inte kommer slängs in mot Bowser sen eller någonting. Den här vägen. Kom då vilken väg det var bara. Oh. Hej. Bort med det. Ja, just det, här var det inte. Nej, just det, för det var ett mynt jag sa borta förut i alla fall så. Okej. Den här vägen. Jag bara chansar. Jag har faktiskt ingen aning. Jag vet, ska vi inte få en oh, bra. Jag tänkte se det. Ska man inte ha en Yoshi här? Kap. Jag vet. Okej, så någonstans här inne bör det vara. Fuck. Okej, kanske den grejen måste springa med den här snabbt bara. Okej, spring. Se om vi hittar någonting. Nej. Oh, där uppe är någonting ju. Oh, okej. Så, undrar mycket. Det här måste ju vara den vägen som är annorlunda då. Såg jag inte den när jag var in här? Jag måste ha sett det, jag missade den ändå. Ja, men nu är vi här uppe. Yoshi. Kan Yoshi äta spökarna? Ja, det visste jag inte om. Hör du? Okej, då ska vi se om det kan vara ett mynt här uppe. Nope, det här var en dörr däremot. Okej, gå in i den första dörren. Jag får chansen, för det är ändå ett mynt som inte har tagit här heller. Och det vill vi ha. Bara... Ska jag? Nej, okej. Nom. Nej. Åh nej, vänta, just det. Nej. Hemlig väg? Nope. Ah, nej. Okej. Det får bara ner. Okej. Diddly-diddly-diddly-diddly-diddly-diddly-diddly. Kan vi inte få en hemlig väg här någonstans då? Är det så svårt? Så mycket begärt! Det skulle kunna vara en hemlig väg i någon av de där gångarna, eller väggarna där, men jag vet inte tusan. Det här måste vara riktiga vägen då. Ja, för det jag kollade på vin efteråt, det var ju en röd flagga. Och en röd flagga betyder extra. Så nu tog vi riktiga vägen. Vi hittade myntet däremot. Det var ju i och för sig en annan väg när vi hittade uppe där vi kunde ha gått efter råttorna, som var en till dörr. Som vi inte gick i den här dörren, så... Kunde ha varit en sån grej. Oh, ett item. Nej, men tack Toad. Ja, Toad, ta det Toad. Tack Toad. Åh, mon dieu. När man tackar och bockar. Det är inte illa att ha sådana här. Det, många items känns onödiga, för man hittar ju alltid items. Det är bara som är speciella i de här MP-grejerna liksom. Hejo! Kolla, kan vi fortsätta den här världen? Nice. Ja, men vi tar bort en krona tror jag. Vi har ganska många kronor. Jag kör sällan som Toadett. Vi har 5 Toadett-kronor. Vad roligt. Vi går den här vägen. Bing, bing, bo, bo. Okej, Painted Swampland. Oh, det lät spännande. Det här kommer bli coolt. All right, Painted Swampland. So the Jungle 4. Åh, kolla vad coolt. Det ser jättekult ut, Jörg. Kan jag grafiken. Jag tar den där. För poängens skull. Åh gud, det är lite förvirrande. Det skrämmer mig lite grann. Hur det här rör sig allting. In här, nope. In här, nope. Okej. Okay. Jag ska vänta. Give me the power, boy. Oh, det var en hemlighet där. Nice. Alright, jag vet inte om det var någon mynt. Ja, det var mynt. Okej, okay, bra. Yeah. Hemligheter? Nope.
Yeah! Fick extra liv på det också. Var säkert därför man ska ha den, för det ska lättare att ta den där. Men vad vet jag? Jag gissar mig bara fram. Jupp. Åh nej. Åh nej. Ja, men det är lugnt. Vi har det här. Åh, kolla där uppe. Nej, vad gör jag? Åh nej. Åh, kom igen. Ah, yes. Åh, så tur. Där ser jag också en hemlighet. Åh, what? Jag ser. Nej. All right, men åh, lille Todd. Lille Toddan. Det är stortallan igen. Perfekt. Det blev av med det item som jag just fick. Gosh darn it. All right, men det är lugnt. Vi har inte checkpointen där. Det var precis före. Så jag tror man bara ska springa där som en old school. Precis före i och för sig. Ja, precis. Det var exakt före. Oh, hej. Hej. Åh, nej. Okej. Okay. Åh, nej. Åh, nej. Hopp. Okej, okay, det är lugnt. Okej, okay, det är lugnt. Det här skrämmer mig bara lite grann. Över det faktum att vi kan inte... Sjukt värt det. Det var sjukt värt det. Så värt. Ner. Ground pound. Jag bara, vadå ner? Hur kan det gå ner? Det går inte. Okej, kom hit. Jag vill klia näsa idag. Nej, inte så. Hemlig väg. Ja, vi har ju redan myntet, så... Vad behöver vi det här till? Jag gillar ändå att vi ser så hemliga vägar. Det är sjukt kul ju. Replayability. Det är mycket roligare att spela. Det här var en till röd. Oh my god, en till röd. Men då är den här finns en till. Är den till, eller finns det varje bana kan inte finnas en röd. Men på den här fanns det. Gud vad kul. Varför den här då? Okej. Men varför var den röd? Var på den riktiga världen då? Om den var riktig. Alltså jag förstår inte. Jag är förvirrad. Jag kan springa igen den banan en gång till sen i alla fall. Jag kan simma här tror jag. What, why? Ångrar mig. Åh nej. Okej, det kommer vara grejer i vattnet hela vägen tror jag. Ice power. Iskraften. Jag som bara skulle äga. Hej! Det var inte så osynlig. Ja, det var cool låt. Okej då. Åh nej, forget about it. Vi måste nog gå tillbaka och kolla den andra världen också. Bara springa igen den och se om jag kan hitta någonting. För den, jag blev väldigt... en sån här. Vi kommer inte se någonting. Hello. Åh nej. Okej. I totally get it, man. Okej, jag fattar. Okej. Jag ser dåligt. Dipp. Kan man hoppa upp i den här? Nope. Okej. Åh nej, jag såg den ju. Varför? Jag är så seg ibland. Segdammen framme. Yeah! Awesome sauce! Finns det några grejer? Med hemligheter? Nope. Vattenbanor i mörker, alltså. Vad var svåra nog igen som de var? Tusans elände. Hello! Pew! Kan inte du följa med mig? Nope. Sorry bro! Pip. Upp. Yeah! Vi klarar oss. Bra. Jag vill hitta krafter. Jag hade så gärna velat ha Yoshi på det här stället.
Nice! Här känns en hemlig väg. Det var ingen hemlig väg, tusans elände. Vad finns alla en hemlig väg för? Hemlig väg? Nope. Åh, jag ska bara kört hit istället. Oh. Okej, okay. Den tar jag. Tackar. Ut, jag klämmer oss. Ah, vi blir av med kraften. Ah. Tusans elände säger jag bara. Men det är lugnt. Vi är hoppfulla. Vi har i alla fall 2 av 3 mynt. Svårare än så för det inte, behöver det inte bli. Hemlig grej. Oh, okej. Okay. Okej, okay, ut här. Och där var en hemlig väg där också. På riktigt. No way. No way. No way! What? Det var finns riktiga vägen. Om det där är röd, jag förstår inte. Oh. Jag är förvirrad. Jag är förvirrad. Men då vill jag veta, jag måste faktiskt gå in i någon av de här världen och kolla vad som händer om man bara går vidare. Då tänker jag att springa igen den här känns lättare. Om man bara springer igen den. Så jag gör det nu så springer vi igen och klipper till slutet. Okej, okay, så nu är jag mot slutet på banan. Så istället för att gå ner i röret och hitta där borta så åker jag, det var här den var till och med. Så går jag bara vidare. Så ska vi se om det blir någon skillnad, för jag har ingen aning. För det är jättemånga kommentarer som sagt till mig att men, du vet, de röda rören, då blir en annan väg. Och då blir jag så här, men vadå annan väg? Hur många vägar finns det? Eller ja, 2 då, men tänker jag, hur ska det se ut den här? Ah, okej, okay. Ja men, nu hittar jag den vägen också. Så om det blir en grej nu så jag hittar en annan, blir ett annat spår. Då finns det alltså varje, inte varje, men då och då i alla fall. Och här, där finns en till på simbanan till ställe. Vi får se. Det blir spännande att se om det låser upp något annat nu. Eller? Jag har gått tillbaka, jag var tvungen att hitta den. Men vet du vad? Då tror jag kommer likadant här. Det måste vi pröva. Vi måste pröva det. Åh, gud, jag klipper en gång till, det blir bra. Okej, okay, nu är vi uppe där igen då. Jag tänker, ska vi komma till slutet för egentligen? Du hittar hemliga vägen till höger här med ett mynt. Men vi får bara tillbaka den här vägen, ska vi se. För det kommer bli en likadant så här snurr igen, tror jag. Jag vet inte varför jag blev så förtjust i att ha det, men så blev det. Ja, det var face. All right. Yay! Ooh! Det blir likadant här, säger ni. All right. Yay! Jag hoppas jag ska få en sån item när jag är båt 2, bara för att jag vet inte varför. Eller så har jag bara klart av det, för att. Men det var kul att få att det fanns en sån där grej, det var roligt. Det är helt missat, jag har inte förklarat det i spelet. Jag gillar ju när man inte förklarar grejer i spelet, för det blir roligare då. Att upptäcka saker, det är spännande att göra. All right, då får vi ner hit då. Wait. Låste inte den här upp? Vänta. Jaha. Okej. Okay. Ja, för jag låste inte, var det ner man kom till skogen igen? Vi får se. Okej. Okay. Gör sånt här igen. Okej, okay, jag förstår. Det är lugnt. Bing, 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 bing. Okej. Okay. Jag ska bara hålla reda på vart den är. Okej. Okay. Den, ta bort. Då tar vi dig. Hopp. Nej. Nej, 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 fel. Ta dig istället. Pop. Så. Och så tar vi dig. Så, perfekt. Hej! Hurra för mig! En svamp! Ja! Det är så bra! Hurra! Det är kul, jag gillar inte honom, men det är konstigt att man bara har en meny. Man brukar, i Super Mario 3 så hade man som tre men två menyer. Eller Wendy tror jag var det kanske. Ah, nej! Hej, hej! Vill du slåss? Ska vi slåss? Bam, bam! Oh, nej! Så. Nej! Åh, det var på den sista! Åh, jag blev så fokuserad. Nu ska jag ta dem här på en gång. Nu ska det bli fräckt. Åh! Åh, nej. Au! Au! Undra vart de är. Okej. Okay. Jag kommer möta en hur som helst, jag förstår. Okej, okay, men då tar vi... Vi tar en svamp. Eller? Hit kan jag gå i för dig. Hejdå! Ja, precis. Ah, för det här kommer jag inte så först. Ja. All right. Ta den här.
Seesaw Bridge. Den känns svår. Men det är bra. Det löser sig. Hej, hej kompis. Ja, hej då. Där. Oh, okej. Okay, sure. Hopp. Yeah, boy. Nu frågan är hemlighet. Yes. Yes. Så mycket hemligheter. Ibland, jag börjar se dem lite grann. Lite bättre i alla fall. Men det är ändå svårt att se dem. Jag trodde inte att jag skulle fara ner sådär. Nej. Det var jättesvår. Okej, den där var ju riktigt svår. Om man då... vi kommer få sån där kraft här inne, så det är lugnt. Sån där kraftlåda som är lite vad som helst i. Så länge vi får någonting som inte bara är... Oh, hallå! All right, sweet! Nu! Haha, fick samma! Wee! Bloink, bloink, bloink! Ursäkta, ursäkta! Jag vill bara ha kraften, okej. Okay. Ska vara lite mer chill nu då. Det här är svårt att ta alltså. Uff. Okej. Okay. Och hopp. Nej! Au! Det är jättesvår. Okej, okay, men det är lugnt. Det är lugnt, säger jag. Det är lugnt. Vi klarar den här. Jag har 47 liv kvar. Jag ska klara av den där. Det är inga problem. Inga bekymmer. Och allt det där. Jesus, säger jag bara. Tackar! Men det här ska vara jättebra att ha flygkraften. Finns den här i? Nej, den finns den inte där i. Jag tar alltid fel. Det var inte det jag vill ha ens. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Blup, blup. Okej. Okay. Vet inte varför. Jag tror inte, jag överlever inte soppan i den här som helst. Okej. Okay. Nej! Varför är det så svårt för? All right, ska vi pröva igen nu då. Hopp! Åh, oh, sweet! Så ska det vara. Det var den där fäsken som jag skulle landa på den i mitten hela tiden för. Så kan det gå. Yeah, boy! Då fick jag iskraften när jag hoppade på random. Den som jag alltid ville ha, så fick jag när jag hoppade på random istället. Åh, oh, stackars gubbarna. Bap, bap. Yeah, boy! Ooh! Piranha plant! Nej, vad gör jag? Vad gör jag? Klipp ut det där. Så dåligt. Vad gör jag? Hopp. Ja! Oh, så ja. Jag dog alldeles för många liv på det där, verkligen. Jesus. Okej, okay, nu får jag dö igen bara. Jag vet inte varför jag trodde jag skulle kunna klara av att hoppa på såna här gubbar och som om det ska vara någonting. Men, all right. Det är lugnt, det är lugnt. Här dog jag sist. Se till lite. Wait, hur ska jag... kan man dutta de här dit ner kanske? Ha. Hej, man kunde det. Nice. Då vet vi det. Kanske jag kom på... Det känns som jag såg det en annan gång också, men... Kan du typ... Kan ni typ inte... Ja, tack. Bra. Jag tror att du där, du är min bro nu. Haha! Två extra liv sådär bara. Nice! Åh nej. Åh nej. Ibland så. Yeah! Åh, precis vad jag ville ha. Det kan vara att den här förut har varit hur enkelt som helst. Squirrel power! Åh. Checkpoint, tack för den. Gud vad skönt. Vad vill vi ens ha? Extra liv, okej. Tackar. Kom upp här. Upp. Nej, jag ångrar mig. Okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Och hopp. Och hopp. Okej. Okay. Yay! Nej. Jag glömde bort den. Jag såg den. Kom tillbaka. Vad är det? Det. Okej, det är lite... rörigt. Så passande! Så passande! Nej. Wait, what? Wait, what? Nej! På riktigt?
Okej, det är lugnt, det är lugnt. Det är lugnt, jag behöver bara göra så här nu. Nej! Jaha! Haha! That's right! Så passade en sishot, det är så bra rörigt. Ah, så bra! Humor! Åh, det var fantastiskt. Okej, okay, så egentligen ska man springa över så snabbt som man kan där bara. Jag förstår. Yay! Jag har tagit alla mynt på den här banan, det är helt sjukt. Det brukar jag ju aldrig göra. Åh, nej. Åh, nej. Okej. Okay. Åh, nej. All right, okej. Okay. Hopp. Åh, yeah. Så ska det se ut. Det går bra. Det går bra. Vi kan flyga. Oh, flyga över. Och sådär. Yeah! Awesome sauce. Åh, gud. Jag får klippa så mycket i den här episoden. Det är helt crazy. Men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Vi ska ha mer progress nu när vi går tillbaka till de andra världarna som jag missat. Innan vi går vidare i huvudvärlden. För här, där har vi han. Han ska ju ryka. Först ska vi gå tillbaka till den där världen också. Den här vägen. Så. Det är Wiggler Stampede. Oh, ska det vara många Wigglers springande maskarna? Ja, det är lugnt. Det är lugnt. We got... Okej. Åh, nej. Är det en sån bana? Oh, oh, tack. Det ska man få såna. Det är bra. Okej. Okay. Mm. Okej. Det är lugnt. Wick. Yay! Det var lite mysigt ändå. Biggie. Och hopp. Yay! Jag gick vidare på den här. Aha, vi kunde det. Så, okej. Okay. Vi chillar lite grann. Hej, man kunde vara uppe. Nice. Åh, nej. Nej! Ja, okej. Okay. Det är bra. Åh, nej. Åh, nej. Vänta uppe. Jag var inte uppe. Nej! Okej, okay, det är lugnt. Jag ska upp där. Åh, nej. Okej. Okay. Gick bra. Wee! Jag är på väg någonstans. Nej, vad gör jag? Jag vet inte. Åh, nej. Okej, okay, det är lugnt. Jag är nervös, men det är okej. Okay. Wee! Hej! Den kraften. Nej, inte svampen. Det är inte det jag vill ha. Boink. Okej, okay, det är lugnt. Yeah! Åh, nej. Åh! Oh, yes! Okej, okay, vi väntar på honom. Det gör vi tydligen inte alls det, okej. Okay. Jo, visst det. Ah, det, vi har missat den baken då. Hur? Tusan kunde jag veta det. Det var ett ställe man kunde föra upp på som jag såg, men det blev bara aldrig så. Jag gick uppe på platåerna där, men jag kanske ska hoppa att den var där uppe. Känns som det borde varit där uppe, en sten jag kan tänka mig. Så kan det gå. Det gick bra ändå. Yeah, boy! All right. Okej, okay, bra. Då kan vi gå in mot bossen här också. Nice. Det här blir en bra episod, jag känner det på mig. Digi. Okej, okay, nu har vi Iggy. Iggy's Volcanic Castle. Aj då. Vulkanslott. Det känns dangerous stuff, man. Åh, nej. Åh, nej. Åh, iskraften. Det ville jag verkligen byta egentligen. Jag vet inte, det blev så nu i alla fall. Åh, Mr. Lava. Lava. Just det. Man kan... jag tror att jag ska pressa mig där. Så gud. Hopp. Nej! Det är så irriterande. Varför hoppar jag som om jag kan flyga för? Vad gör jag? Jag trodde jag kunde flyga av anledning. Jag vet inte varför. Jag är trött idag. Jag ber mig fred. Det här löser vi. Det var sista döden. Zero death menar jag. Jag har aldrig dött någon gång. vi får något inne ska vi se. Det löser sig. Åh, nu vill jag köra som Todette istället för bra med lite om de här kronorna. Kan vara bra.
Alright. Moink. Okej, det här slottet är verkligen... Bara att det är de här vågorna, den gör det så mycket värre. Tackar! I och för sig är det som grejen, tänker jag på nu. Det är meningen det ska bli värre på grund av dem. Okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Oh, chilla! Yeah! Oh, chilla! Okej. Yeah! Så ska det se ut. Blank! Kan man stå på de här, det är bra. Hopp! Yeah, boy! Åh, nej. All right, det är bra. Det kommer säkert vara någonstans nere i sån här där det kommer vara lava. Eller ett mynt, tror jag. Men det kommer vara ett mynt där nere eller något sånt. Typ sådär. Hur? Som min kompis. Jag förstår. Nej! Kompis, nej! Okej, kan jag få en till kompis? Kompis? Woohoo! Kompis? Alla kompisar är borta. Kom igen! Nej. Jag måste chansa. Okej, det. Jag ska vänta lite längre. Tusan. Jag kommer försöka den där. Jag vet att man ska ha iskraften. Men nu kommer jag inte ha iskraften, så jag har inte så mycket val. Så vi ska börja hoppa lite igen bara. Men vi förlorar mycket liv i den här episoden, men det är okej. Man måste pröva sig fram ibland. Om man prövar sig fram, det är då man kan hitta nya saker. Nya krafter och hemligheter och grejer och sånt där kul. Så det löser vi. Okej. Och... Aha! Yeah! Kan vi uppdatera? Nej. Oh nej! Okej, det är bra. Yeah! Oh gud. Det gick bra. Nej. Yes. Vilken stress. Så... What? Okej, okay, ett annat rör så får man powerblocket. I mitten röret, okej. Okay. Nej. Kan du bara... nej. What? Da! Du! Nej! Okej, det är bra. Kan du hoppa upp här? Nej! Upp! Nej! Okej. Och så hoppa härifrån. Yes! Det var väldigt på utkanten där, men det blev bra. Okej, då ska vi säkert ha mer om här. Vi ska kasta den här uppe bara. Så här. Haha! Yeah, boy! Hidden treasures. Självfallet. Den är bra. Så syns det droppa mig i lava. Mr. Lava. Kan jag inte få en sidan checkpoint, snälla? Det var väldigt tiden den första checkpointen. Inte för att jag ska säga nej mot att få checkpoints överhuvudtaget. Det uppskattas. Men, nej. Nej. Gud. Ska vi ner det där röret? Klart att vi ska ner det röret, ett hemligt rör. Och det är innan, det är klart att det är inte det där. Kolla nu. Chansning! Gud! Stressad. Okej. Nej. Okej, måste vi klara av bossen på första försöket. Annars får säga om allt. Det kommer bli helt sjukt. Det här är tips. Det finns alltid en power-up bredvid dörren. Så det är ett bra tips. Okej, nu är jag så nervös att jag kliar min näsa inte hela episoden. Jag vet inte varför. Okej. All right. Vi har det här. Jag är galen! Ja, det är lugnt. Okej, det är lugnt. Japp. Boink. Japp. Nej. Okej. Wait, what? Kan jag också? Jag kan inte. Varför blir... okej. Wait, what? Så den röda blev en monster? Är du galen? Nej!
Yeah boy! Det här var en cool boss hörni. Den här gillar jag jättemycket. Wow! Nej, nej, nej! Luring! Det såg jag inte. Jag såg inte det där faktiskt. Det var smart. Nej, nej, nej! Hej, hej! Bada. Nej, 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 nej. Okej. Nej, nej. Fy. Kom igen. Nej, inte igen. Okej. Okej, två. Nej. Nej. Okej, jag förstår. Nej, jag förstår inte. Nej. Din luring. Nej, inte en till. Nej. Fy dig. Nej. Kom igen. Jag tog honom. Luring. Yes. Little mini toad. Vi gjorde det. Den var tung. Det gick bra. Yeah boy. Bark. El Fantastico. Kompis. Då är vi klara med en värld till i alla fall. Det var bra. Du gick tillbaka och hittade de här världarna faktiskt. Det var kul att man kom på det där med röda flaggorna. Tycker jag. Save. Ja tack. Jag tror jag sparar där. Tack. Ja tack. Men hörni, jag gör så här. Vi har sett den personen här. I nästa avsnitt, då går vi vidare till nästa värld. Och det kommer bli spännande. Tack så mycket för att du tittade på den här episoden. Och det var en rolig episod nästa gång. Det är jag som är Danno. Hello!